Ulla-Bella var det, för det är skitenkelt. Ja, här händer det grejer. Man börjar långsamt och sen kan man i princip hålla på till vita. Bara man ökar hela tiden. Okej, hur mycket mer har du? Ingen övning. Inget jävla land. Vi börjar långsamt. Okej, 3, 4. Kom nu hit lilla vän, så går vi hem till Sven. Där finns kakor och gammal marmelad. Gröt och honung och korv och en påse med torv. Antikor finns inte alls att få. Senap, ketchup, salt och peppar, rullar, bella, lilla bullar. Inga bullar finns det kvar i skafferiet. Inga stina börjar hinna, börjar leta fram den feta gamla gåsen i en bryta folie. Det blev en gott det. Hos Sven och Ulla Bella var det fest. Det blev en gott det. Hos en Ulla Bella var det fest. Kom nu hit killa vän, så går vi en smäll. Om vi ska på en gammal marmelad. Bröt och honung och korv och en påse med korv. Antikor finns inte alls att få. Sina kanske satt och peppar, rullar, bella, villa, bullar, inga bullar, inga bullar. Det är med alltså. Kan det blåsa nio byte folie. Det blev en gott det. Med en massa fötter. Hos en Ulla Bella var det fest. Det blir nog gott det. Med en massa fötter. Hos en Ulla Bella var det fest. Kom ni hit till vän, så går vi en svänd och kakor och gammal lag. Gör det honom i korv och en påse med torv. Att det går till sitt små. Se vad det är. Och så nu då var. Kom igen, kom igen. Hej då.